Välkommen att fira gudstjänst här i Sankt Johannes kyrka, fjärde söndagen i påsktiden, och temat är vägen till livet. De är slavar och fångar i Egypten, men Moses tar ledningen och med Guds hjälp leder han människorna ut ur fångenskapen mot en befrielse och en ny tillvaro, till ett liv. Vägen till livet går genom en lång ökenvandring, och det är inför den som de nu står. Och jag läser ur Andra Mosebok. Israeliterna bröt upp från Sukkot och slog läger i Etam vid randen av öknen. Om dagen gick Herren framför dem i en molnpelare för att visa dem vägen, och om natten gick han i en eldpelare för att lysa dem. Så kunde de vandra både dag och natt. Molnpelaren gick ständigt framför dem om dagen och eldpelaren om natten. Så lyder Guds ord. Från Nildeltat i Egypten till landet som flyter av mjölk och honung. Mellan de här två platserna finns den väldiga sand- och bergsöknen Sinai. Folket på vandring ger sig av i tron att snart vara framme, men man fastnar i öknen. Sand så långt ögat kan nå, utan upptrampade vägar eller stigar. Stekande värme under dagen och isande kyla under natten. Öknen är ingen plats för liv. Det är där folket är nu, och det uppenbarar sig en underbar gåva. Gud ger sig till känna som moln och som eld och leder dem genom dagar och nätter. Och ger kraft nog för att fortsätta vandringen genom öknen mot något bättre. Det är inte alltid vi förstår Guds ledning. Jag tror inte folket förstod varför Gud ledde dem genom ödemarken, vad som var meningen med det. Det egentliga avståndet mellan Egypten och Israel, det är ju inte så långt. Det hade de kunnat gå på några veckor. Men istället så leddes de genom en lång omväg i öknen. Vad var meningen? Många tvivlade nog på att de någonsin skulle komma fram. Att Gud då uppenbarar sig som moln och som eld, det kanske inte var så konstigt. Molnen fanns ju där på dagarna, och förmodligen så bar de på några eldfacklor på nätterna. Och då var det inte så svårt att identifiera ledningen, närvaron och kraften och hoppet i dessa naturfenomen. Jag tänker att det kan vara svårare för oss. För det första kanske vi inte alls tänker att det finns en närvaro, en kraft som leder mig. För det andra har jag kanske en tanke om det nu finns en Gud som leder mig, så måste det ju vara så här. Och så har jag tänkt ut vad det måste vara. Men Gud är alltid en stor överraskning. Därför att det vi finner, ser eller anar när vi söker Gud, det är inte det som vi sökte. När vi sökte. Det är alltid en överraskning. Kanske är det en levererad matkasse i dessa dagar. Kanske barnbarnet på Skype. De dagliga presskonferenserna på TV. Kanske är det The Herd, flockimmuniteten, som vi har hört talas om men inte sett. Det är bara i efterhand vi kan förstå hur Gud ledde oss genom ökenvandringen, svårigheterna, oron. Vad vi kan lita på, det är att det finns en skapande kraft i kaos som överraskar, som gör att jag måste ompröva alla bilder av Gud, därför att det jag möter är inte det jag trodde. I den kristna traditionen beskriver ordet förtröstan en tillit till att historiens Gud leder allt mot ett gott slut. Vi är alla del av Guds berättelse, och förtröstan handlar inte om att just jag kommer att besparas lidande och död, säkert inte, utan om att mörkret
ondskan inte får sista ordet. I vår tid har vi bytt förtröstan mot kontroll, tänker jag. Och när vi inte har någon kontroll så står vi där rätt skyddslösa. Gud hade inte lovat sitt folk en enkel vandring, men fortsatte att leda dem. Både dag och natt, genom ljus och mörker, genom glädje och sorg, medgång och motgång. I tider när vi skyddslösa tappat kontrollen får vi undersöka om det är möjligt att förtrösta. Ha förtröstan och söka de tecken på Guds närvaro som finns för att hjälpa oss att hitta rätt under ökenvandringen. Vi ber. Välsignad är du, Gud, som vårdar din skapelse och förbarmar dig över allt levande. I denna oroliga tid då sjukdomen sprider sig över vår värld och vårt land sträcker vi oss mot dig i bön. Vi kommer till dig med rädsla och vilsenhet, med bön om kraft. Med bön om vishet, vägledning och uthållighet för oss alla. Men särskilt för alla de som har ett övergripande ansvar i samhället. Regering, riksdag och myndigheter. Vi ber att de frimodigt visar tydligt ledarskap som strävar efter det gemensamma bästa. Vi ber för de som arbetar inom sjuk- och hälsovården och andra som upprätthåller viktiga samhällsfunktioner. Låt oss alla bidra till ett samhällsklimat präglat av dialog och respekt. Om ett samhälle som värnar alla människors värde och värdighet. Gud, du som är nådens och modets Gud. Vi kommer med vår oro för anhöriga och vänner. Vi ber att du är hos dem, Gud. Vi ber för människor på flykt som är i svåra situationer även i vårt land, i vår närhet. Det med allt för lite skydd för kropp och hälsa. Vi ber för de som bett om våra förböner, för de som är oroliga och rädda och för de som är sjuka. Uppfyll oss med din heliga ande som du har sänt till vår förvandling. Ge oss din förmåga att visa på den kärlek och solidaritet som Jesus Kristus visar. I nödens tid, låt våra handlingar vara en del av svaret på våra böner. Amen. Thank you.